Ja. Fan, min fot har somnat. Hur får hon bort den här bokhyllan? Vi ska gränga några böcker och vi ska gå ut. Ja, jag har tagit bort alla de böckerna i den bokhyllan. Men grej, alla böcker ska bort. Alla, verkligen alla. Nej, men det var bara några få i den bokhyllan. Men grej, det är flera bokhyllor. I varenda bokhylla. Vad i helvete? Ja, där har vi en! Nu fattar jag. Så där, ja! I solved the puzzle. Gratis. En nyckel. Ja, men vart han rädd igen? Ja, det var samma sak för mig för pianot också. Nu är locket uppe. Jaha, och hur kom man ut härifrån nu då? Folksäcker på den vägen. Den går öppnas. Den som öppnas typ. Ja, den dörren där, ja. Ja, men det går någon där. Hallå? Ja, förstås. Det var han som gick runt så långt, men... Jo. Ja. Det var ju en jäkken rakt. Kommer så långt vi är utom. Sen vågar jag kunna. Din mick laggar typ. Det kan jag inte bara vara jag. De slår på mig. Vad är det här? Hur fan är mig? Jag har stött min olja och... Jag hade min olja, tänkte jag. Vad ska vi säga? Vinkällaren. Just i key. Det var en gigabyte jag har gått upp till nu alltså. Ja, och jag antar att vi bara inte har gått in i vinkällan. Jo. Okej, vad ska jag göra? Så blir det vitt igen. Vi ska hitta kemikalier och det. Fan vad det ska blinka. Här var det grönt bajs. Jag tror jag ska följa det gröna gruppen. Nej, det var inte så mycket. Jag ska göra.
trycka på I för att, ja. Ja. Se här. Is anyone there? Is anyone there? No. Han kan flytta stenar, han är stark. Stark man. Ja. Så rasade i. Åh. Ja. Anta han varit ganska rädd nu. Låt mig flytta på stenarna. Det är inget bakom dem, men låt mig flytta dem. Jaha, och hur fan ska jag komma ut nu då? Jävla varmt mörkt det var i det här hörnet. Jag ska singa i fängelsehålan. Fy fan. Det är inte så mycket, vi behöver inte slösa skit. Åh, jag måste flytta allting. Och han är ändå ganska stark. Det är liksom en stor pelare som gjorde ingenting. Ja, ah, det bankade på dörren. Nu öppnar vi den då. Här var ingen där. Vad grymligt. Du är så jävla sjuk att du kan spela den här ökan. What's happening? Liksom. My God, Wilhelm, do something! Måste hitta olja snart. Accept it. We're not getting out of here. How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here! Jag har gjort rätt nu. Men hur ska jag göra med det här då? Jag har hittat tre sådana här kemikaliesaker nu. Du ska ha fyra. Fyra? Ja. Oh. Det finns en dörr på den här sidan också. Hur är det? Två tror jag. Nej, den där fick jag inte öppna. Det kommer konstigt ljus samtidigt. Ja, är fienden här då? Ja, nu kan det bli lite spännande här. Det här kan bli kul ju. Så det kommer fienden då. För Ragnarok kommer fienden i vinkeln. Men jag sitter och prasslar i bakgrunden. Det där det spelar så att det ser som går på cockroaches. Så fan vad fin det är här. Det är min källa i X-Lock, vad fan tror jag? Ja, det är löst till och med. Ska vi se här. Jaha, och ska jag gå upp till laboratory igen för att mixa allt eller? Jag vet inte. Jag ser det typ så. Och testa det. Det borde funka.
låter logiskt mina eller vad? Vad är klockan? Den är kvart i tid. Nej, eller ingenting. Vad fan är Beck, Devil och så vidare? De är väl och myser med varandra. Lite medlev. Men... mycket bättre. Vem är det som slår på mig så fort jag går ut? Det är en massa klit överallt också. Vad är det här? Hur var? Hopp! Mm. Ja, men där ser man ut. Coolt, håller på att mixa. Off acid fick jag nu. Då kan vi bli knarkare. Ja! Ja, och vad ska jag göra nu då? Nu ska man ändra sig. Är det ett hål där? Oj! Hela skiten har ramlat ihop här nu. Håller de på med? Hopp! Mm, bra. Grekerna och amerikanerna slåss med riddare när jag kommer av mina så här megakrigar. Alltså... alltså walkers och sånt. Ja, men där låg det lite olja. Ja. Mm. Mm. Yeah, flash drone. Det är en grej.